focus is the shit and we are saying something. 100 per ström can't tell us nothing. Breaking the trap, breaking the trap. Breaking the trap, breaking the trap. Mannen, jag har gjort det här och jag har gjort det där. Jag ger inte upp och jag hoppar inte av. Vi pratar om klass och vi pratar om hav. Vi krossar rasism och patriarkat. Idag så firar vi heterohatets dag för fjärde året på raken faktiskt. Det är alltid sista lördagen varje augusti. Heterohatets dag är ett sätt att införliva alla slags känslor i kampen mot, vad ska man säga, heterosamhället. Och idag är hatets dag. Det brukar finnas lite andra känslor också idag. Det kan finnas lite kåthet, det kan finnas lite frustration, det kan finnas lite glädje, kanske lite kärlek och så också. Men det är framförallt någon slags firande av liksom hatet mot det här heterosamhället som liksom är varje dag runt omkring oss. Heterohatets dag 2010, arrangerad av Queer-institutet, i officiellt samarbete med Genusinstitutionen på Göteborgs universitet. Parlamentarismen är en fiende vi tyvärr inte blir av med genom att ignorera. Istället bör vi noga överväga hur vi effektivast bekämpar heterofascisterna. Länge lever transmilitansen, allt åt alla, död åt alliansen. Vare sig det handlar om kreativa konstattacker eller brutal antisocial konfrontationsmetodik, så har alla något att bidra med. Vi förespråkar ett sexualpolitiskt konfliktperspektiv. Det ska vara alldeles omöjligt att försnälla och oförliggöra vår kamp. Vi tycker att det ofta blir så annars att kamp reduceras till liberal tolerans, och vi vill inte anpassning, snällhet och social fred, vi vill brinnande revolution. Vi firar att vi är unika och att vi inte måste foga oss för samhällets olika normer. Och att det är jävligt kul att bara få vara sig själv. Intit Charles Peretz, förra regeringens mansexpert, deltar gärna i heterohatets dag som för krig mot alliansen. Samma allians som senare gav honom plats som mansexpert i en utredning. Då förde han inte så mycket krig mot dem. Pengar luktar inte. En heterohatare som expert på män i en statlig utredning. Only in Sweden. Härmed förklarar vi i Göteborgs Queer-institut och folkets vägnar krig mot den ruttna alliansregeringen som har förpestat livet för oss i fyra långa år. Det kan tyckas vara ett stort steg att förklara krig mot regeringen. Men när man tänker på dagens situation så är det enda rimliga att göra. Vi är här för att vi vägrar låta våra systrar dö på grund av cismannens kulkomplex och girighet efter kapital, makt och våldsmonopol. Vi är här för kampen och musiken. Vi är här för att krossa patriarkat, rasistiskt, heterosexistiskt skitsystem och riva alla murar. Vi är här för att väcka ert hat och elda under er vrede. Vi är här för att vi vägrar stå bredvid och blunda. För att uppvigla, ta strid och gröja upp. Vi är här för att krossa kapitalismen. Vi är här för att krossa homofobin. Länge lever feminismen. Länge lever anarkin. Jag är
forskare i statsvetenskap och i fredskonfliktstudier. Jag är en pappa till två barn och jobbar på Män för jämställdhet som generalsekreterare. Så det är väl de två viktigaste uppgifterna i mitt liv, framförallt att vara pappa. Mm. Jag har alltid, kan man väl inte säga, men åtminstone hela min studietid och hela min forskningstid hållit på med frågor om genus och politik på olika sätt. Men jämställdhetsfrågan började väl för 15 år sedan ungefär. Jag var med i en mansgrupp, en feministisk basgrupp för män, när jag pluggade, och sen har det fortsatt. Ett jämställd samhälle är förutsättning för fred, skulle jag säga. Att om vi inte uppnår jämställdhet uppnår vi inte fred heller. Vi behöver alla arbeta med förändring, både på samhällsnivå och på individnivå på olika sätt. Och där är ju männen ett stort ansvar i ett patriarkat, eftersom patriarkat är skapat av män, för män. Så vi män behöver förändra våra normer. Till exempel så jobbar vi mycket med pappagrupper för att få män att komma närmare sina barn. Och resultaten av dem visar att män till exempel blir mindre våldsamma när de kommer närmare sina barn. De mår bättre, barnen mår bättre, deras fruar eller partners. Eller om de lever i ett samkönat partnerskap, deras partners mår bättre. Så att det finns väldigt många vinster och väldigt få förluster för män att leva i ett jämställt samhälle. Det enkla svaret är väl att ett patriarkat byggs av män för män, och då behöver man inte förändras, för att det är det samhälle man har byggt. Och så tittar man inte på vad ett jämställt samhälle skulle skapa för möjligheter för män. Kom igen nu, fokus, fokus, fokus. Vi har ett fett sound. Massa cool skit och inga cis-män around. Vi måste alla gå ihop, vi måste alla slå oss samman. Om vi inte gör det nu så släcker de flamman. Stopp, ingenting är fredat, allt är politik. Från en bok du läser till ditt lokala fik. Vi har lärt oss snacka, så nu vet ni vad vi tycker. Vi är så jävla lacka på strukturer som förtrycker. Öppna gränser. Fri kollektivtrafik. Bostad åt alla. Supertillgänglighet. Medborgarlön. Ingen militär. Krossa kapitalismen. Cyklar istället för bilar. Djur som kännande individer. Partnerskap mellan alla. Bollhav på jobbet. Massor med bollhav på jobbet. Statens upplösning. Direkt demokrati. Anarkism. Återvinning. Inget ägande. Fira enhörningens dag. Allt åt alla. Gratis kultur. Mätta magar. Inga nationer. Uppfyllda drömmar. Antirasism forever. Genusperspektiv på allt. Fri kärlek. Med kameror, med mickar, avslöjar vi dickar. Ni kan möta oss på gator, ni kan möta oss på torg. Tillsammans kan vi stötta patriarkatets högborg. Krossa gränserna, så som de krossat dina kamrater. Spräng Sverige och häng patriarkatets soldater. Murarna som skyddar nazifascismen, dess falskhet avslöjas i dödsfeminismen. Död åt kön. Död åt staten. Död åt nationen. Och gör vad du vill med den vita, heterosexuella, medelklass cis-mannen. En snutig kväll. Det är sånt man gör när man är snäll. Jag dödar en snut ikväll. Det är sånt man gör när man är snäll. Jag dödar en snut ikväll. Det
Pastor, är inte Jesus för Jesus var en söt väg? Likadant från dag till dag, kapitalismen bara tar och tar. Allting följer två könsmönster från vårt rum i öppna fönster. Intersektionalitet ska bli någonting som alla vet. Asadi och fokus. Oh. Vi kämpar hårt emot alla normer som oss begränsar. Oh. Vi krossar allt förtryck, det ska bort. Heteropatriarkapitalismen, den ska dö och falla. Vi bygger en ny värld på kärlek, mod, respekt och allt åt alla. Intersektionalitet ska bli någonting som alla vet. Asadi och fokus. Oh. Vi kämpar hårt emot alla normer som oss begränsar. Oh. Vi krossar allt förtryck, det ska bort. Dags för klippa kuken. You're fucking a white male. You're a white man. You're fucking a white male. You're fucking a white male. You're a white man.